Eh, rättvinkliga trianglar eller Pythagoras sats heter den. Eh, kom ihåg bara att Pythagoras sats, den här ordet, han är en person som kom på den här satsen då. Han heter Pythagoras. Eh, den här satsen gäller bara när det är rättvinkliga trianglar. Om det är inte det, då är det inte passar. Okej, okay? vad säger han då? Om man Kanske kan gå lägre här nu då. Så. En till. Här. Som ni ser den här nu, om vi gör en triangel. triangel rätt vinklig säger vi. Summan av kvadraterna på kateterna, den har en katet, den har en katet. Okay? Den har en katet, den har en katet. Okay? Om man tar kvadraten på do, bo, båda Alltså tar man förlänger så att det blir en kvadrat då och det är samma sak här. Och då adderar man deras kvadrater 9 plus 16 så får man en hel kvadrat av den här hypotenusen säger, säger han, eh, Pythagoras. Eh, summan av kvadraterna på kateterna är lika med kvadraten på hypotenusen. Eh, det finns olika sätt att visa den här och en av dessa är den här då. Räknar man den här, kvadraten på den här, kvadraten på den här, kvadraten. Det finns många sätt att se säga men det enklaste just nu är att det här, de som har visat i er bok då att kvadraten på 3 är 9, kvadraten på 4 är 16, adderar man dem så får man 25 och kvadraten på 5 är också 25. Då är det rätt vinkling enligt Pythagoras. då. Och sen kommer sådana eh, problemlösningar om man kan använda... Man kan undersöka om det är det. Så till exempel 6 upphöjt till 2 är 36. Så är det 8 upphöjt till 2 är 64. Det är lika med den. Och det är 100. Och här ska vara 10 upphöjt till 2. Eller 10 i kvadrat är 100. Och det 100 är lika med 100. Då är det där är vinkling. Men här då, vi har 4 upphöjt till 2 är 16, 5 upphöjt till 2 är 25 och det blir 41 då. Men sen här, 6 upphöjt till 2 är 36. Då är 41 inte lika med 36 då den här triangeln är inte rättvinklig, bara när den är lika.